Mikrofon. Vad fan händer nu då? Hallå? Egenskaper. Högtalare. Hallå? Yes! Värdenvrist, IT-tekniker AB. Satan vad med folk! Tjena United, hej Knas, tjena Jonex, Rombord, Abbe, Freja, Jeremy, alltså wow vad många, Västland, alltså välkomna allihopa! Tack så jättemycket, sjukt att så många är här redan, vad kul! Vi har på köpt in lite mera gloves så att ni ska få lite mer giveaways. Så bortskämda som ni är som vanligt. Så det är inköpt och klart. Köp en mick din i sönder. Alltså. Så fort som möjligt Rodin. Jag ska kika. Det borde. Mycket ligger tradebannat. That's the problem. Men jag har bockat av allt Rodin. Jag har skickat ut det vad jag kan se. Alltihopa. Kan du kolla med Abbe? Om vi har råkat bocka i det utan att jag skickade det. Eller att jag råkar glömma. Det kan ju vara så att jag glömde trycka på telefonen. Kan du kika med Abbe så löser han det. Så har du inte fått dem så självklart ska du få dem. Vi har bockat av alla i alla fall. Aha! Okej okay, Rodin. Kan du snacka med Abbe så löser vi det på en gång. Då har det blivit någon bugg. I så fall. Kan du snacka med Abbe? Och så tar han trade-linken igen och så skickar vi det idag förhoppningsvis då om det finns några som är trade-bannade. Hej allihopa, hoppas jag inte missade någon. Hoppas ni har haft en fantastisk dag. Vi har ju grävt upp det för andra gången. För Vattenfall kom på att de ska ha två slangar nergrävda istället för en. Så vi hade grävt ner en. Så kommer Vattenfall ut och så bara shit, vi behöver ju två slangar som ni har två hus. Så vi bara, det är inte sant alltså. Så ja, var bara fram med grävmaskin igen. Dra upp den första slangen, gräva rent och lägga ner två slangar. Skål på den hörni. Så att det var det jag har gjort idag. Mailat lite och hunnit med. Det är det jag och farsan har gjort idag. Streamingsidan är pinnad om ni vill spela. Där har ni den, spela ansvarsfullt. Och så börjar vi med Float My Boat tänker jag. Ja precis, det är det, tur man vet hur man gräver. Men det var, alltså när de sa det, jag höll fan på att tappa hakan alltså. Jag trodde inte att det var så, men wow! Ralle, 8 månader, senare icke-snål Werner. Bra sagt, mycket bra sagt. Jädrans, det här var det högt. Tack så mycket Ralle för, sitter på knäga, inget ljud. Då blir det så här då, matchlövare, tack för din support. Thank you guys, vad fina ni är. Sjukast igår, Abbe skulle ha replayen på 3100x-vinsten. Så gick in här på Haxo, gick in på replays och så snurrade jag en snurr hörni. Och fick superbonusen. Jag fick så en snurr och fick superbonusen på keepen. Och så vann, hur mycket var det Abbe? 2000 spänn va? Eller något. Nej det var helt sjukt, en snurr. För jag bara, men jag måste dra en snurr när jag ändå är inne i slotten. Så fick jag 4 skatters, 2000 spänn på, vad var det? Men 4 kronor va? Nej det var sjukt. Det var riktigt, men alltså vad håller jag på med? Nu har jag ju haft siesta för länge. Så, nu ska vi byta scen. Och vi ska ta upp så. Nu har vi haft siesta för länge hörrni. Så får vi bonus direkt då, det är fantastiskt. Oh, vad nära. En bonus. Vill vi ha. Så att, ja, så var det med det. 2000 spänn på en snurr, det var sjukt. Och så en kaffe på det. Nej Henke, slots as usually. Nu då, kan vi få en bonus? Perfekt, go go! Nej. Alltså jag vill ha en max win på keepen. Alltså keepen är den roligaste slotten just nu, håller ni inte med om det? Kommer du Discord Abbe eller ska du bara softa idag? Okej, tack Abbe. Jag fixar efter streamen. Hur har eran vecka varit hörni? Har ni haft det bra? Tjena det kombar! Tjena tjena! Jag var nog lite trött i streamen igår hörni, när jag snackade engelska. Jag kollade lite efter och jag... Ja, det var ju inte den bästa engelska jag snackade igår va? Fy fan, fattar inte själv vad jag höll på med. Det var ju tur jag gick och la mig hörni. Det var ju tur jag gick och la mig. Jag var trött.
precis, Mr. Knas. Eller så kallar du mig 267-kod av en anledning. Hörrni, har ni två stycken... Ser ni någonting i camen? Två förändringar. Är det någon som ser båda förändringarna så får ni ett flak... ja, ni vet, clean. Två förändringar är det som ni ser i camen. Två förändringar. Är det någon som säger båda rätt så får ni ett flak. Jag tror ingen kommer gissa rätt. Nej, Sebbe, det är inte. Jag säger till när någon har rätt, så ni får gissa lite. Det där är en kul grej faktiskt. Jag tror, alltså är det någon som knäcker denna, då har man fan stenkoll alltså. Alltså då har man stenkoll på, jag blir imponerad då. Då är man värd ett flak. Men ni har en, men ni kan ju inte gå in och kolla gamla vods liksom. Det kan ni inte göra. Nej. Ada skrev Sebbe. Han skrev inte båda i samma dock, men Jeremia skrev båda i samma. Vem vinner då, Abbe? Du bestämmer. Sebbe skrev nyklippt och ny lampa, och sen efter skrev han nya glasögon, så han skrev ju inte nya i samma. Men vi ger Jeremia då, va? För Sebbe, du fick ju flak sist, eller? Eftersom han skrev båda i samma. Jag sa att man skulle skriva båda. Ja, oh, Jeremia skrev ju faktiskt båda i samma. Känner du bageri? Ja, jag vet inte, hur gör vi nu då, fan? Det där... Det var ju det man skulle skriva båda. Sebbe, han har ju fan fått så mycket flak ändå. Så Jeremia får flaket då. Grattis, Jeremia. Bra observerat. Säkert var någon som gick in och kollade botten. Men jag börjar använda mina svarta glasögon istället för bruna. Och jag klippte mig igår. Yes, valfritt flak från och med nu, ja. Yes. Grattis, Jeremia. Grats, grats, grats. Vad en lite rolig grej, va? Grattis, grattis. Törstig. Ja, Sebbe, du var nära alltså. Hörrni, allt är inskickat nu. Extra Fire är inskickat för den här månaden. Och Flakes är inskickat för den här månaden. Så att ni borde kolla mina paketappen. Om ni vet att ni har flak på G, så kommer det komma under nästa vecka. Ladda ner mina paketappen. Svårare än så är det inte. Så slipper ni skriva till mig och Abbe, så sparar vi alla tid. När kommer det? Så att ni ser allting i mina paketappen. Har rätt e-mail och rätt telefonnummer connectat, så kommer det komma upp där direkt. Och så ser ni exakt när det kommer från. Från vad heter det? Från ett Flakes på väg. Ja, ah, tuff idag, eller? Hur har eran dag varit, hörrni? Vad har ni gjort? Har ni tränat, gymmat? Softat, solat, käka lunch. Gör så, Sebbe, ha det bäst, ingen. Tack för att du kikade in, Big Boss.
Nu höjer vi lite, Ava, så det händer något. Borde få en bonus. Wow, Sebbe! Din jävla maskin alltså! Tack så jättemycket, hörru! Fasiken, vad fin du är! Tack så mycket, Sebbe! Wow! 5 giftade subs! Oj, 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 vad fina ni är alltså. Tack så jättemycket, Sebbe, maskin är du. Ja, tack så jättemycket, Kingen. Wow, snart 250 giftade alltså. Tack så jättemycket, hörni. Vilken jävla kärlek som vanligt alltså. Man har varit off i 2 dagar, hörni, och det är... Bara haglar in kärlek när man kommer tillbaka här. Det kändes som att det var länge sedan jag streamade alltså. Men ge dig nu Sebbe, håll i pengarna Kingen, wow! Du får 5 till, 251 gifta dörr. Holy moly alltså. Tack så jättemycket hörru, wow! Tjena Jamsorf, vet inte vad jag ska säga, tack så jättemycket Sebbe. Jävla maskin du är. Tack så jättemycket hörru, det är much appreciated alltså. Wow! Tack så jättemycket! Skål på det då nu! Kan vi få en bonus här eller? Hur är det om veckan vart då ni? Har ni haft det bra? Är det jobb? Börjar ni, är det semesterdags snart för många? Kanske. Ah, jag vet, jag har din adress, men det lovar jag, det har jag, tror jag. Tack så jättemycket för 10 gifta där då. Tack så jättemycket, wow. Wow, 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 wow. Wow, vad subs det kommer idag. Wow, Herman. Tack så jättemycket, hörru. Hoppas du, vad vann du på med på fråga? Var det via min streaming-sida eller någon annan sida? Grattis i så fall. Tack så jättemycket för resubben av 2 månader då. Much appreciated. Tack så mycket hörni. Vad fina ni är. Tjena subs där. Hej. Vad fina ni är hörni. Tack så jättemycket för all kärlek och support alltså. Wow. Det bara haglar in när man har varit live i, hur länge har vi varit live? 13 minuter. Wow. 37 000. Stort grattis hörru. Wow. Grattis Herman. Wow. Grattis, grattis, grattis hörru. 2 kronor bett. Ta ut pengarna och ja, liten extra semesterkassa där. Och stort grattis hörru. Spela ansvarsfullt. Fantastiskt kul. Var det via, var det på några sidor som vi spelar på eller var det någon annan sida Herman? Tjenare Debson, hej! Fick även Max... Du skojar med mig eller? Wow! Grattis Herman! Grattis! Wow! Kul att du spelar på svensk licens hörru! Då är det bara att ta ut och njuta då! Stort grattis hörru! Wow! Tjenare Everin! Hur mår du? Tack så jättemycket Herman för dina 2 månader! Tack så jättemycket för resubben! Ni är... Jaha, hur går det med den här slotten då? Den verkar torr idag. Ja, det blir fint. Och tack så jättemycket hörru för resubben. Uppskattas. Tack så jättemycket hörru. Thank you, guys. Hej, ups! Hej, hej, hej! Hur mår ni? How you doing, guys? Ja, men det är bra, det är bra! Jaha, ska vi ge den här snurren och sen rullar vi väl över till Big Bass Blatch? Ja, för fan, den Sonic! Avrin, ingenting idag ännu. Men vi hoppas ju snart. Paul Maxwin. Vad vart du försökt, Avrin? Hittar du en olja? Nu då? Wow! Vad är det som händer idag, ni? Herman, tack så jättemycket, hörru! Får vi en bonus för dig här då? Det hade ju varit fantastiskt! Kolla, vi slår in en bonus för Herman! Tack så jättemycket, Herman! Vad händer idag, ni? 20 subs på 10 minuter, typ!
Nu kör vi. Tack så mycket hörni för all kärlek och support. Wow alltså. Vad fina ni är. Tack så jättemycket. Nu kör vi. Spännande. Åh, det där var mycket pengar. Nej, inte 500 spänn. Nice. Nu då, smällidor. Smällidor. Taget. Vad gott, vad gott. Tack så mycket Herman. Wow. Vad händer, alltså vad händer hörni? vad gör ni idag? 20 subs på 15 minuter. Tack så jättemycket hörni. Vilket välkomnande tillbaka man får. Wow. Ja, vi jobbar Herman. Jobbar Herman. Två kronkan på 5 snurr. Wow. Vilken stor firre det där var. Storfirren. Det var riktigt jädda. Ja, ah, märker jag flinga. Tack så jättemycket hörni. Nice. Vad händer alltså? Ebby kommer in med 2 månader och är giftad alltså. Tack så jättemycket hörni. Jag vet inte vad det är som händer alltså. Tack så jättemycket. Jag är helt svettig. Jag duschar innan streamen. Oh, det händer så mycket. Man blir helt uppe i varv. Tack så jättemycket hörni. Kom igen, en kronka till. Ja! Yes, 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 yes! Nu kör vi! Yes! Ah, det är... Jag vet inte vad som händer. Alltså, tack så jättemycket för alla subs. Alltså, hype-tåg är på nivå 5. Alltså, det är inte ofta. Ja! Yes! Nu jobbar vi! Nu jobbar vi! Där måste vi ha kronkan, alltså! Kom igen nu! Nej. Nej. 8 snurr, 3 kronk. Nej, där är ju värstingfirren igen alltså. Nej. Snår ni upp? 3 kronk. Nu börjar man bli nervösare. Nej. Åh, jag vågar inte kolla nu längre. Nej. Nej, inga deadspins nu. Det här är ju 500 spänn päten igen, alltså nej. Alltså hype-tåg är på nivå 5 hörni. Tack så jättemycket för alla subscribers alltså, wow. Tack så sjukt mycket. Alltså inte 500 spänn päten. Kom igen nu. 2 fiskar, 2 snabba. Ja! Jobba nu då, jobba. 15 spänn. Jobba, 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 jobba. Jobba! Jobba nu! En kronka, kom igen! Ja! Yes! Och det är 500 spänn pattern nu alltså. Den är greven! Alltså hype-tåget är på nivå 5 hörni, på 15 minuter. Det är sjukt. Ja, vi har över 500 spänn så nu kan vi släppa det. Ja, men Reinholds, du är jättebra på Counter-Strike! Och jag börjar bli lite svettig här nu, alltså. Vad hände? 50 bits! Wow! Alltså, ni är helt galna! Tack så jättemycket! Wow! Kom igen, inga deadspins här! Hur är läget? Det var inte igår. Oh my god. 50 bits, vem var det som kastade in det? Oops, tack så jättemycket. Nej, inga deadspins nu. Vart är kronkan? Hallå? Grattis Ville, fyller år idag. Nej, nu är vi rätt rökta va? 10 deadspins. Ja, det där var en snåljobb. Det där var en snåljobb. Eller vad säger vi? Han hade fiskat klart, det var bottennapp. Tack så mycket hörni för alla subsen. Wow alltså, det här tog ju på nivå 5 och det är typ 30 subsen. Tack så jättemycket hörni. Det är bra, klar med sista i plugget. Vad skönt, är det sommarlov nu eller? Ja, men det är bra, fullt ös med företagen. Och vi åker till DreamHack om 2 veckor med skorna.
Så att det är fullt ös. Han hade fiskat klart, ja. Det hade han. Men 600 spänn tackar vi inte nej, på, nej till. Ah, okej. Okay. Vad duktig det är. Bara kötta på. Ska du till Dreamhack då? Tack så jättemycket för 50 bitsen. Oops, tack så mycket. Och han var det pengar. Nej, jag jobbar då. Ah, fattar, fattar. Ha det bäst. Tack så jättemycket för alla giftade igen, Sebbe. Hoppas laken smakar. Ha det bäst, kingen, så hörs vi, Sebbe. Och nu då, back to back. Vi vill ha en bok nu så här. Tjena stugan. Nej, snålopp. Vi kör 10 till. Jag tror vi har en bonus till här. Vad gör du annars nu för tiden när det är något spel? Är det mycket CS eller? Tjena Deloja. Tjena, bor din sambo i Åre? I så fall är det min kom... Va? Jag har ingen sambo. Eller snackar du med mig? Ja. Bor din sambo i Åre? Vad snackar du om, Åge? Kom inte när du börjar trolla mig nu, alltså. Fattar ingenting. Det går bra där, Loja. Vad fan snackar du om? Vem fan är Jessica? Ni är periodemässigt plugg nu på slutet. Ah, jag fattar. Jag fattar ingenting vad ni menar, alltså. Jag pratar sanning. Åre. Jag måste skicka nu och fråga, vänta nu. Vad fan är det här för troll? Oj. Nu måste vi fråga. Vadå? Åre? Nu då, bonus! Sambo? Det var något nytt. Stressa, vadå då? Ah, jag ska skicka till min sambo och fråga om hon bor i Åre. Ja, precis. Sambo, är inte det när man bor tillsammans? Nej, ups, jag bor inte i Åre. Jag bor i Uppsala, utanför Uppsala. Alltså, sambo, bor man inte tillsammans då, eller? Eller jag är helt? Ni är sambos på distans. Om du har en sambo i Åre, bor du i Åre. Men alltså, vad fan snackar ni om, alltså? Har jag... Nej, men alltså, vad fan kommer allt ifrån, alltså? Jag vet inte fan, alltså. Vad ni... Alltså, så först har jag en sambo i Åre. Och nu har jag en särbo i Åre. Ja. Vad är mer än vad jag visste? Tjena, Repressed. Tjena. Ja, det var ju kul i alla fall. Även om det skulle vara så kanske man är lite hemlig om det ett tag, eller? Om man nu har en sambo i Åre. Säger man det till er, då blir det ju TV4 direkt. Ja, men ja, precis.
jag vet inte om sambo. Men det är... Fru värre än vi. Hur går det? Ja, men det går bra. Vi vann 600 precis. Så mycket troll i den här chatten, alltså jag vet inte var man ska börja någonstans. Eller vad säger ni? Det är så jävla sjukt egentligen. Det går, alltså man kan inte hålla någonting jävligt. Tänk om det är sant. Tänk om. You never know. Så jävla sjukt alltså. Någon i chatten bara, vad skrev du? Ja, det är riktigt sjukt. Ja, det var 650. Åland? Vad fan snack? Vad fan? Jag har inte varit på Åland på 4 år. Alltså, fan vad ni trollar mig alltså. Åland? Nej. Wow! 50 000 kronors firra! Oh my god, jag trodde jag fick... Oh my god, nu kan jag få så lite pengar! Wow, vad är det som händer alltså? 50 000 kronors firra! Den connectade ju, då borde jag få det! Det här är Max Mipatten. Det får nog Tobbe. Mugge! Okej, kanske stämmer, kanske inte. You never know. You never know. Kanske någon annan som heter värre än någon skoaffär. You never know. Softfläsk. Fan, jag blev busted. Softa! Andra streamen. Nej men alltså det, nej det jag vet. Hon är ju från vi har ju gått i parallellklass när vi var mindre. Och sen så var hon på en fest här nere och firade 30-årsfest. Så träffades vi. Och sen har vi väl hållit kontakten sen dess typ. Men alltså sambos är vi ju inte. Och sen är det ju Östersund. Det var därför jag kom på det efter när du skrev Åre. Det är ju Östersund, men det är ju ganska nära Åre. Så att exposat, det är lite kul ändå ju. Det är lite, men lugn nu. Vi har inte träffat så många gånger. Det är inte så vi ska fira bröllop direkt. Nej, det är inte hemligt Mogge, men jag kommer att tänka på, jag trodde du trollade först. Men sen när du skrev Åre så kom jag ju på att ja, Östersund ligger ju nära. Så då kanske du bara menade så, så att jag kom på det till slut. Ja, men det är bra att jobba hårt. Ja, vi får se, vi tar det som det kommer helt enkelt. Ja, precis bageri, lugn. Det är lugnt Mogge, kul ändå. Nej för fan Knoss. För fasiken heller. Alltså de gångerna jag dejtar per år, det kan man räkna på en hand. Men sluta nu, det... Varför sitter ni och hetsar för? Wow. Nu då bonus, nej. Giveaway för inbjudan till mig. Men lugn hörni. Nej, det gör jag inte. Toxic depressed.
Ja, men kul Mogge att det var så. Att jag visste inte att det var några i min chatt. Alltså det är så sjukt ändå ju. Att det är någon som känner någon där liksom och så vidare. Det är sjukt. Ja, Hybris, vi försöker. Vi försöker. Det är jävligt sjukt alltså, men kul ändå. Nej, bageri. Åh, nu kommer Conny också. Ska man ju dela med sig av hälften av inkomsterna. Alltså, herregud alltså. Ni är ju inte kloka alltså. Och nu då, bonus. Swishen är ju sen. Men troligt alltså. Troligt. Alla 36erna är slut i Dreamhack också. Alltså kalla, alltså Konja, ur är jag valp. Ser du hur stor jag börjar bli eller? Jag är ju fan Hulken. Kalla mig bara Hulken så kan vi prata sen. Men kan man kalla mig för valp? Ser du hur stor jag är så? De är slut i det jag, för jag har fått alla. Ja, men herregud alltså. Ja. Liten golden retriever valp. Alltså hur kan jag vara en valp? Jag fyller fan 30 bast. Abbe, du är ju största valpen. Abbe går på PV med sin brud så han missar 700 spänn i pris. Det är årets grej alltså. Abbe ska på powerwalk med sin brud, vinner en årets grej. Ja, det är fan kul alltså. Vadå, måste du hörlura ni eller så tar Abbe ut dem, vinner en giveaway på 700 spänn och så missar han den. Ja. Ja, vad händer då Conny, jag jobbar och sliter eller? Jobbar och grimsar på stream. Alltså, vad hände? Varför får jag ingen bonus? Ja, det var riktigt kul. Nu vinner. Ser ni det där? Vi. Hur fan kan det vara vi? När jag sitter här och spelar slots. Ska inte swisha någonstans. Ni får vara nöjda med ett par glavspel då alltså. Det är ju 800 spänn. Tjena, länge sedan du var inne. 2 dagar har jag varit off. 2 dagar. Jag ska hämta en kaffe till om man värd eller? Sverige är snabbaste kaffeleverans, det är hos värre än vrist. Sata vad snabbt man gör kaffe alltså. Alltså det är Dreamhack om 2 veckor alltså, shit vad taggad man är. Nu då, max min pattern! Nej! Ja! Där kommer han! Ingen bottennapp nu! Ingen bottennapp! Nu vill vi ha fiskare! Va? Men alltså, vad fan! Åh! Alltså, det där är ju inte sant alltså! På första! Åh, herregud alltså. Det här är ju... Ja, jag fattar, det är lugnt. Det blir inga miljoner här. Bazooka-krokan.
150, 100, 150, 200, 220 spänn. Vad fick jag det till? Jaha, 270, ja nästan. Det var en extra där nere, jag missade den. Tror ni vi kommer vidare från första nivån ens? Eller vad tror ni hörni? Är inte det typ omöjligt att komma förbi första nivån utan extra grejer? Ja, men det är ju inte lätt. Jag ska liksom ha tre kronkar på tre snurr. Ja, jag måste ha trippel nu då. Tjena, my lord! Ja, det här blir tufft i hockey. Det här blir tufft i hockey. Alltså, det där är sjukt att vi drar bottennapp direkt, alltså. Drar han upp 100, 200. Ja, men det där är okej, alltså. Det där är okej. Han drar upp i kronkarna då. Så vi får, är det 500 spänn pattern eller? Ja, det är klart det är 500 spänn. Nej, det går över 500. Nice. 620 picasset och så. Men det är nice, alltså. Vi ligger plus idag. Det är taget. Nu ska jag mogga in och kolla min Instagram. Kolla vad det här är för dåra. Tagga Dio, ja det är Dio snart alltså. Det är nice. Vi åker ner på torsdag, när kommer ni kunna? Är det sant by the lord? Satt ni på modmöte eller i Discord? Fredrik, ah nice. Nej, ah, du streamar, okej. Fett, my lord, kul. Kul, kul, kul. Ska jag inte ta med mig någon storlek 36, så blir man ju rånad. Precis, kappa va. Hon är ju riktigt skofreak, den här Konya. Ja, jag har varit bonde i 25 år. Vi hade 50 hästar och 200 hektar lantbruk. Precis, ja, skosnöre kan de faktiskt få. Har du Raid Doran? Kan jag kolla mina senaste games på Dota? Satan vad bra man är. 9 Immortals och jag igår. Världen styr upp. Ja, nu är det ju Bait Monster 9000 här alltså. Hörru, Abbe, vi måste börja fixa priser. Eller en pris, vad heter det? Det där är F alltså. Vi måste fixa en present till Ray. Tjena det när vi ska på hans fest. Vi ska köpa en drake. Ja, precis, en drake och en ost, ja. Nej, jag har inte det, Knas. En drake och en ost, ja, precis. Det är vad vi ska handla. Det är det jag menar, Ray. Och så kommer det, och så kommer Ray, bara, och så kommer Rays tjej, bara, vad fan är det här ni har köpt? Ja, men det är det han snackar på Discord med oss om varje dag. Aha. Jag har inte Samsung. Jag har iPhone. Cool.
alltså kan vi få en bonusdilla med lite extra grejer eller? Hello? Aha, okej, okay. Vad står det då? 27 000. Jag tror att jag har den igång. Jag har suttit i grävmaskinen idag för det mesta, så jag har inte gått mycket idag. Får man full beeline? Undrar vad det är. Alltså fullt med bilar. Tror vi på en bonusdel här eller ska vi gå över på keepen? Precis, Mr. Knoss. Ska vi köra 20 till eller ska vi byta till keepen? Okej. Kom, jag har kollat alltså, okej. Konja has called, 20 till. Vi får 20 på 15 då, så ska jag gå och hämta kaffe, baby. Hello! Tips till alla. Fan hände där? Var det någon som kom in och började röja? Okej. Tar en... Ja, men det är ju snabbaste kaffe i Sverige, Konja. Så det är... Jag bjuder alltid på kaffe. Här får man en kaffe på under 2 minuter. Det här gick ju åt pipsvängen. Har den baitat något eller? Hur många gånger? 0, aldrig i livet. Aldrig, Marcus. Så fort går den inte. En... Där hade vi väl haft den. Kan vi väl göra det? Beror på hur mycket du swishar. Du fick dubbel refund. Nej! Fan vad trist. Då kommer det ju en bonus här nu eller? Den här är svår att få bonus på så. Nu kör vi keepen tycker jag. Nu
det blir dags för keepen. Den här är rolig alltså. Dubbel respin och inte få bonusen. Ja, det sa jag. Kör 25 utanför istället när den är vaken. Alltså det här är det en av de roligaste slotsen just nu. Att man kan få tre olika bonusar. Det är för jävla nice. Alltså får man fem sådana där, då har du bra potential till max win alltså. Ja, men ja, kanske det är pressed. Jag tycker den här ger mer bonusar än alla andra i alla fall. Alltså Stormforge, de där är skitsnåla. Bouncy Bombs, Fist of Destruction, de är ju riktigt så här knas. Nej, den är nice också. Tjena mig där! Det är fantastiskt. Streama, sjukt mycket subs, oss mycket fina personer i chatten. Vi ska ge bort ett par gloves snart. Nej, fantastiskt. Bara att ut och köra. Tänker jag. En superbonus tack. En superbonus tack. En superbonus tack. Ja, en vanlig bonus i alla fall. Ja, men den tycker jag är den är ju svår att få. Den får man aldrig heller bonus på. Kan vi smälla då här nu eller? Nice. 25x, snyggt. Oh, nice. Synd att hjärtat kom precis där då. Men det är taget. Oh my god. Trippelgetten, driver du eller? Jajamän, stämmer vi knall. Ja, skojar du eller? Vad nära retrigger! Där ja, tre stycken, kom igen nu. Så det där är ju grims. Det beror på. De som ligger först i inventoriet får man. Vi fick bonus på första snurren med extra chans. Alltså det är sjukt. Trädgårdsranska, precis. Jajamän, Depress. Vi ger ut ett par gloves varje stream ungefär. Och sen på helgerna brukar vi köra lite clean också. Sen är det lite extra fire produkter och det. Så det är väl en... Ja, vad kan det vara? 30-50 000 i giveaways i månaden, typ. Så fakturerar man Ray Toron. För boost på Dota. Den här är het. Jajamän! Så det är klart man ska ge tillbaka till er också. Nej. Det är ju en fantastisk community vi har. Sen vinner Ray så rerollar vi, men det är en annan femma. Nej, vi har inte lagt upp någon giveaway än. Kommer snart. Det där är ju sjukt också. Hamna mitt emellan. Kul att ni är på hugget, men det ligger ingen uppe än. Skinsen köper jag in själv. Men cleanen och extra five får vi ju spons på. Så vi ger väl iväg en skins för en, ja, vad är det, 15 000 i månaden kanske? 20.
Alltså Ray, varför är du toxic för? Ja, ah, precis, Major. XD. Nu då, bonus. Nej. Hallå, where is the... Fan, det går fort i hockey här alltså. Ja, precis, Trupes. Men vi är ju community, det är ju kul att ge tillbaka till er också nu. Så att det är... Ja, det är ju fantastiskt. Sen är det väl alltid kul att kunna få lite gratis grejer när man sitter och kollar på stream liksom. Det är väl aldrig fel. Det är ju kul att få ge tillbaka så mycket till er. Ja, men ni kallar mig snåliga, just det. Just det. Kan vi få en bonus till eller? Nej, precis, men det är ju... Det är nice. Ja, men kalla mig snål, gör det. Nu då, bonus. Bonus. Nice, superbonus. Kör vi. Kör vi! Det där är nice. Taget. Så kommer hjärtat precis. Nu behöver vi hjärtan. Nu behöver vi hjärtan. Ah, smäll går. Det där är nice. Jarlariu. 50 gånger 4. Eller? Det är nice. 200 pix, 240 pix, nice. Kom igen, ge mig getten i mitten. Men getten! Nej, utanför precis. Utanför igen. Det var ju trist. Ah, det där sög ju. Tjenare Big Chunken, hello, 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 hello. Jaha, ska vi byta till Stormforge typ? Tror inte vi får mer bonus på den här dag. Kasta upp ett par gloves kanske. Tror vi har en bonus till i oss eller? Känner du släcker? Har vi en bonus till i oss? Dubbelkeepen. 20 till. Det här är tuff alltså. Snälla, ge mig bonus nu. Bonus! Oh, det där är så F. Det där är så nära.
Den här är, ibland är den, ger den bonus hela tiden. Och där ja. Hallå? 2x, nej. Ja, men ibland måste man ju våga heja lite. Så kan det ju smäll det då. WF. Jag tror när ändå, jag tror ändå vi har en fet bonus i oss. Ja, det var väl ingen nytt giklopp. Nu då. Superbonus. Super. Super. Nice. Vi jobbade in en i alla fall. Nu hoppas vi på smälledårar helt enkelt. Wow! Holy shit! Nej! Tjej, tack så mycket för raiden! Och retrigger också. Tack så mycket tjej, det hoppas en fantastisk stream. Mitt i bonusen här. Ja, det där var ju ro F. Kolla där då. Nice! Det där är sjukt bra! Oh, nice! Det där är ännu bättre! Fantastiskt! Några getten till nu då. Det är bra! Det är bra! Nice! Det här är gött! Wow! Ge oss hjärtan nu då! Ge oss hjärtan! Ge mig hjärtan! Hjärtan! Det där är nice! Det där är klonk! Yes! Wow, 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 wow! Taget! Det där är taget! Shit! Tack så jättemycket tjej, du är varmt välkommen här. Hoppas du har haft en fantastisk stream. Där i taget. Nice. Fem snurr och en dröm. Tjena keyboard. Oh, vad nära retrigger igen. Nu då, get them. Och hjärtan också. Jobbar vi. Jobbar vi hjärtan. Det där är taget alltså. Det är 50x, det där är taget alltså. Wow. Jo men tack, det funkar för att trycka. Ah men kul tjej, king. Nu då, en. En till. Ah, 1 och 6 på 4 kronor. Det är taget. 1616 picasetas. Snyggt. Nice! Nästan, ja det där är fint, 500x alltså. Ja, jag har sett bolaget i Uppsala en gång också faktiskt, stökigt. Ja, det var bra bonus, tur jag inte lämnar ni. Har vi tömt det där nu eller? Haj alltså, men vi kör ner till 11. Så vi kan få en bonus. Otroligt keyboard. Jag är aldrig snål. Se om det blir nå. Kom igen, ge mig en bonus här alltså. Nej, nu vill den inte. Nu är han snåljåp.
Ja, precis, skriv bort precis. Då ska vi lotta ut ett par gloves, tänker jag. Eller handskar som man säger på svenska. Det ni behöver göra är Svea YouTube. Har ni där, och det är de ni ska följa. Så. Och keyword är handskar. Kör vi. Keyword är handskar. Och det ni behöver göra är att följa Svea på YouTube, helt enkelt. Här har ni dem. Så att så. Vad ska vi köra? Gates 1000 eller? Gates of Olympus 1000. Kör vi. Så det är bara skriva handskar och följ Svea på YouTube, helt enkelt. Svårare än så är det inte. Kör vi. Abbe. Den här är Abbes favorit, så att vi får väl se dem. Ja, det är jättebra. Tack så jättemycket igen för alla giftade subs och resubs och... Nej, men det är helt fantastiskt, hörni. Tack så jättemycket, hörni. Wow, Flippen Filip kommer in med 9 månader också. Tack så jättemycket. Vad är det som händer idag? Det spårar, hörni. Helt galet. Tack så jättemycket. Jag vet inte, Marcus, vilken du tänker på. Eller jag vet ju säkert, men inte på rak arm. Det är bara skriva handskar, hörni, och följa oss via YouTube, helt enkelt. Nu körde den senast. Oj! Där slotta Wildsen kan få kliv. Oj, jag vet inte, alltså. Jag är jättedålig på slottstall. Alltså, vilka är det, Haxo eller? Är det Rusty and Curly? Du menar? Rusty and Curly menar du? Eller Abbe och Bilsan som vi kallar det? Ja, det är Abbe och Bilsan. Eller Abboko och Bilsans lotten. Rusty and Curly. Shanken har bytt namn, alltså. Ja. Charging. Vi måste ju köra lite money train sen, va? Det var länge sedan. Ja, jag sa ju det, Marcus. Rusty and Curly. Vi kallar den ju för Abboko och Bilsan. Det är svårt att få bonus på, Marcus. Extremt svår. Satan vad jag snurrar på den där, alltså. Jäklar! Ringar! Wow! Jedrans! Jädrans! Fin hit! 400 spänn! Alltså, det är en sån där hit man vill ha på bonus. På typ första snurret. Då kan det bli smälledår, alltså. Jädrans, den här är het idag, alltså. Tror vi måste höja, va? Den här är het.
Ska man skriva handskar hörni? Så så kan ni, och följ Svea på YouTube helt enkelt. Tack så mycket Gramptor. Jag tog fram de nya idag faktiskt. Jag brukar ha bruna annars, men idag kände jag, idag blir svarta. Kul att se er. Allt är bra med mig, hur är det själv? Och tack så jättemycket för alla subs idag. Det är helt wow alltså. Skriv handskar och följ Svea på YouTube som är pinnat. Det är det vi behöver göra. Ja, jag fattar grabbt, det var kul ju. Får se om vi får de maxvinnare idag. Ja, så är det tre igen, alltså trist. Hur länge har inte vi sagt det, Ice Gold? Afternamn är Westman. Där hade man ju väl haft en klunk. Afternamn är Westman. Vi höjer igen. Jag tror det kommer en bonus här nu. 20. Ah, ja. Precis, jag är Westman granne med Nordman. Exactly. Så den här är... Abärna heter eller inte? Eller är du på siesta som vanligt? Fenrik Hästman, vad fan snackar ni om? What are you snacking about? Alltså, kan vi bara få droppa en bonus nu? Vad har vi för slott efter det här då? Kör för någon. Appe och Bilsan. Alltså den är så jävla svår ju. Wild Survival. Okej. Eller Le Bandit. Ja men vi kör Le Bandit först då. Den är fan nice alltså. Jag gillar Le Bandit. Vi fortsätter på den här. Tror du vi kommer få bonus eller? Jädrans. Vad heter den här? Oj. Det där är smällde dåligt. Jag tror vi fortsätter lite på den här faktiskt. För 500 spänn. I 426. Ja, jag tror också det, Major. Den är het i base game. Alltså, varför skriver ni 500? Man avrundar ju neråt. Nej, men alltså, ni är så grims alltså. Nu då, droppa två. Hopp. Avrunda, så avrundar man ju neråt så det blir 400, eller? 426. Nej, det gör man absolut inte, Boggeri. Så skriv handskar då ni och följ Svea på YouTube som ligger pinnat.
Alltså jag tror att vi, jag tror att den här är för het i base game för att ge bonus, eller? Den här är riktigt het alltså. Tjena Kjell. Vad händer alltså? Vad heter den här? Vadå, ska vi höja igen den? Alltså inte det här bra att spela bara på 12,50 liksom. Jag tror inte att det kommer, alltså 20 på 20. Jag tror inte det kommer ge något alltså. Det här är dyrt alltså. Äh, 10 000 x va? Bageri tror jag. Jag tror man kan få 1000 x. Bomben, eller om det är 500 x droppen tror jag. 500 eller 1000 x tror jag man kan få som dropp. Abbe har ju stenkoll på det där då. Nu då, snälla. Nej. 1000 x ska du. Ja, du ser man kan få 1000 x. Se vad fick för mail här. Det är lite skomail. Ja, det var det jag menar. Man ska bara ligga kvar när den, för när man höjer då tänker jag så här, nu tror jag att nu snurrar jag upp honom istället för att vi snurrar upp slotten liksom. Men vi kör 20 till här och sen så går vi in på någon annan. 100 hit. Wow! Vad är det som händer idag med den här? Den här är ju råhet. Kosamuel, vad skrev du över en? Värrenet Kosamai Eskomail, vad skrev du över en? Kosamuel ligger ju i Thailand. Jaha, skomail. Jag trodde du skulle skriva Kosamuel eller något. Oj då. Oj, oj, oj. Ja, det kunde gått. Nej, jag är aldrig snurrig.
Jätteroligt Ice Gold. Ska vi köra Stormforged eller Abbe och Bilsa? Nu kommer det snart, jag känner det på mig. Tusen, vad snackar om? Är du snurrig Ice Gold? Det är 11 000 här. Ska inte ner på 3 000, tack. Han har somnat nu. Att dela jag ju få, men så mycket kommer jag att spela på den här slotten. Nu. Gånger! Nej. Där kom den. Där kom den. Elemental power. Jädrans. Smällador. Vi måste ha hits nu i början. Vi måste ha hits. Nej. Nu måste vi ha hits här. Hits, droppa. Wow. Ja, den här är en riktig snåljåp. Wow. Bara för att gå så bra i base game så är den GGPCB nu alltså. 69 kronor. Ja, det här var det sjukaste på länge. 84 kronor på en 1000 kronors bonus. Wow. Säger jag bara, wow. Ja, det här är bara att lämna. Wow. Det var mer, 1200 kronors bonus till och med. Wow. Ronny kommer in i ett år. Tack så jättemycket. Skriv handskar Ronny och följ Svea på YouTube. Oh, den har baitat igen. Tack så jättemycket Ronny för ett år. Thank you. Skriv handskar Ronny och följ Svea på YouTube. Den får 10 till då. Se om vi får en snabb bonus. Men wow, 100 kronor på 12 kronor. På 1200 kronors bonus. Wow. Ett år alltså. Thank you. Handskar är keyboard. Vi kör på svenska nu hörni. Vi bytte lite. Så handskar är keyboard. Handskar. Och så följer ni Svea på YouTube. Tjena Lippan!
Ja, det går bra. Plus minus noll idag, i alla fall. Vi får prova lite Stormforged då. Stormforged. Ja, små bokstäver, handskar. Jag tror inte det spelar någon roll om man skriver det eller inte dock. Men skriv handskar i alla fall, så blir det bra. Kan vi få en bonus här eller? Den här är svår alltså. Oj. Det där är bra hit. Hur mycket var det där då? Oj. Nästan 400 spänn. Den här är het va? Utan extra funktion också. Nej, det var inte 500 spänn. Alltså det är så grims alltså. Super, då aktiverar vi ultin. Så kör vi. Kör vi ulti. Nu då. Tjena O6. Ja, jag vet att det är OB. OB. Det var roligare att säga O6. Ge mig en bonus. Nej, vi kör 25 till. Hur är läget då? Är det bra? Jag skriver handskar nu. Ska ni vinna ett par gloves för, jag tror det är värd 800 spänn ungefär. Så att skriv handskar och följ Svea på YouTube där så ska vi rotta dem. Ja, vi hade ju bra slots här sist när vi vann 3100x. Så det var nice. Tjena Gladi. Jag måste skriva handskar nu. Kom igen då. Ska vi köra den där, ska vi köra upp och bilsan då eller? Vill jag typ gå in på Sweet på Nansa 1000 eller Sugar Rush 1000 sen? Där ja. Synd att det gav 80 öre. Vi
Vi kör Rusty en curly får vi se då. Abbe och Bilsan. Ja, jag har avseende här bredvid mig. Jävla vad nice där. Här har vi Bilsan och där har vi Abbe. Ja, jag fattar. Ja, det är varmt ute idag så. Tjena Cassius! Bäst i Sverige på Counter-Strike Cassius, det vet du redan. Tack, kunde du ha smält eller? Ska bara skriva handskar nu. Och följ Svea på YouTube där. Alltså hur vinner man på den här? Jag fattar inte. Den här är skitsvår att få bonus på. Är du CS-proffsen då Cassius? Eller för sig, det har du väl alltid varit. Nej, jag fattar. Nej. 267 KD som värren. Tjena märken. Kan fortfarande susa dig. Ja, men det är svårt. Det är bra, hur mår du själv? Ja, det är bra kingen, hur är du själv? Har du att du hade träffat dåren här om dagen? Lite skönt, du får krya på dig, Ja, märkte det. Alltså, jag träffade han ju dagen efter. Han var lite sliten. Book of Gold, ja. Han var rätt sliten då. Det där är så trist. Det där är så trist med två och så har man ingen wild med hjärtan. Nu då. Så ger den inga hjärtan. Nej, vi har inte kört den ändå för middag sedan dess. Nej. Nej. Wow! Vad den baitar. Ja, jag försöker. Men den här är inte lätt alltså. Jäklar vad den här bitar. Den här är bait Monster 9000 alltså. Ja, bra fråga. När vi får styra ihop något. Abbe är väl busy som fan. Ja, gör det. Han är ju busy som fasiken. Inte med dig, Abbe. Det är en annan, det är en Albin. Så det är inte du, Abbe. Det är en annan.
Abbe, han heter Abbe på riktigt. Han kallas inte bara för Abbe, utan han heter Abbe på riktigt. Otroligt. Kom igen nu då! En bonus! Kan slingshot! Precis. Sista Abok kallas han för. Nej, den här är snålig upp alltså. Vi provar Cursed Seas då, får vi se om den är på gång. Så du ser sola liksom. Han grimsar. Är Cursed Sea hacksa förresten hörni? Ja, hacksa. Gör du med mig? What? Hur mycket vann jag? 380 spänn. Snyggt. Där ja! Nu rullar vi boys. Fast fyra är det man vill ha va? Det här är nice. 8 spänn utan... Hallå? Varför öppnas de inte? Ja, oh, det är såna där man måste ha för att det ska öppnas. Knas! Ja, oh, det där är knas. Hello, snåljopish! Nej. Nice, retrigger. Retrigger. Hallå, vart är alla kisterna? Och så får jag högst upp. Alltså, det är inte sant! Wow! Det var riktigt snålig upp idag. Det var riktigt snålig upp. Det där var en snålig upp. Om man får säga så. Nej, ingen stor klonk. Kör vi på 10 på 25 innan vi sätter på. Den här verkar het. Vi går på jobbet då Sebbe. Ska du bara skriva handskar också hörni, så rullar vi ut om ett litet tag. Över 250 subs, det är fantastiskt hörni. Tack så jättemycket. Nu måste vi nog dra på extra, det är torr nu. Tjugofem på 12. Daja, så är det. Han är torr utan future. Fick man bonus direkt. Kör vi. Smäll det då. Nice, det där är bra början. Nice. Så vill vi ha lite extra. Alltså får vi kista i samma. Nice, där är bra. Tjena panda. Det är bra, hur du själv? Det där är spännande, det där är bra. En retrigger på det här nu så är vi hemma.
En retrigger på det här nu. En retrigger. Härligt att höra, panda. Vad snål han är alltså. Ja, jag fattar det, Sebbe. Stökigt. Ja, den där var tuff. Handska skriver ni där. Nej, då är det helt okej. Okay. Men ingen större vinst idag, men några små i alla fall. Ska skriva handskar får ni skriva ner. Inte gloves eller kniv eller något, utan det är handskar som gäller. Och följ Svea på YouTube. Ja, precis. Det kunde ha varit värre liksom. Så vi är glada att vi har fått lite klonks i alla fall. En bonus har vi i oss till, va? På den här. Tänker jag. En superbonus. Ja, det är så, Sebbe, alltså. Fan, vad fett ändå. Kronor. Få igen. Kom igen, nu en bonus. Dricker lite. Ah, kaffe är riktigt nice. Jag har precis druckit upp mitt. Riktigt gott med kaffe. Precis, Andersson. Din grimsare. Nej, den, vi har väl den här. 10 på den här får den. Jag kör... Vad fasiken heter det kaffet? Kommer inte ihåg vem det är ifrån. Det är riktigt gott bönkaffe. Grimskaffe. Nej, kör inte som du precis. Ska vi köra lite LeBandit då? Här verkar vi inte få någon. Wow, Sebbe! Tack så jättemycket för din giftade jänkingen. Vad är det? Alltså... Fasiken vår du giftade idag, då. Tack så jättemycket, hörni. Wow, vad mycket subs det idag. Tack så jättemycket, hörni. Så det är bara skriva handskar och följs via på YouTube. 253 subs, alltså. Wow. Tack så jättemycket, hörni. Nej, vad några bonus. Vad fan? Nej, det har ni inte, Major. Jag vet inte vad Sebbe håller på med, alltså. Det är mycket grims. It's much grims. Åh, jävlar! Min, den gick sönder! Kolla! Nej! Såtfläsk! Fast jag tror jag kan skruva i den. Hoppas jag. Åja, det gick att laga. Ravalus! Stort grattis! Och vi fick bonus ju för fan! Precis! Nu, kom igen nu. Smäll det dår. Smäll det dår nu. 8 spänn bonus. Jobba nu, jobba. Nej, det där är ju svindåligt. Vad är det som händer? Det är 8 kronors bonus. Ja, det där sög ju. Alltså, varför är den så snål jämt?
Jaha, skojar eller? Ja, det är riktigt tur. Ja, jag vet, det är det som är sjukt, Major. Jag har fått riktigt sjuka base hits idag. Bonusarna idag är tuffa. Va? Det där var Max Win Pattern. Det där var Max Win Pattern. Det där var Max Win Pattern. Så nu är det bara att dra på Future så kommer Max Winnen. Kolla att den är het direkt. Kolla. Två direkt. Nu kommer det fyra här. Kolla nu. Ja! Där kom han. Jag sa ju det. Max Win Pattern. Nu är det Max Win. Bonusuppgradering till Super, va? Eller? Wow! Tänk om man skulle få en Max Win här nu. Tänk om man skulle få en Max Win. Wow! Och kollektor också. Det här är väl jättebra, va? Eller? Jag vågar inte kolla. Vi fick uppgradering alltså. Men alltså, ingen jävla grimsar nu, tack. Hallå! Nej, var är kollektorn? Var är kollektorn? Nej. Det här är väl jättedåligt för superbonus, eller? Vad händer? Wow. Wow! Alltså, hur är det möjligt att jag alltid får superbonusar? Alltså, hur är det där möjligt? Alltså, det är aldrig att man får superbonusar på den här heller. Fick... Åh... Nej, jag vet inte vad jag ska säga, alltså. Det där är... L-U-L, alltså. Det där borde ju vara mer än 600 spänn, va? När det är super. Ja, Sweet på Dansa 1000 eller Sugar Rush 1000.
Ja, vi hinner ju köra båda i och för sig. Men det är inga problem. Vi kör lite till idag. Men det får vara superbonus så tänker jag. Det var mest det jag tänkte för att vara superbonus. Nu vill man ju ha en sån där. Nej. Riktigt snål jag på regnbågar idag. Nu då, supertack. Hello? Nej. Den här är tömd va? Där kommer den såklart, tröttmöss AB. 10 kronor. Ja. Vad nice stugan. Gött eller gött? Nej, den här bitar ju bara idag. Ja! Super! Nu vill vi uppgradera till super igen. Det där är väl jättebra. Blad och kollektor. Eller? Dubbelkollektor. Är det typ så 300 spänn eller? Nej, det är klart till 500 spänn. Vad annars? Wow! Wow! Bonusuppgradering! Att nu! Nej, nu måste den smälla! Snälla! Alltså vad jag fattar inte skillnaden alltså. Vad vill man ha nu då? Det är fullt med, det är regnbåge överallt va. De blir stickiga just det. Oh nej, tänk om det hade varit där ute. Tänk om det var 250 gånger. Oh my god, det hade kunnat varit så jävla mycket. Är det 500 spänn igen eller? Okej. Nu rullar vi. Regnbåge! Regnbåge! Bort är regnbågen, kingen? Bort är regnbågen! Alltså vad händer? Bort är regnbågarna? Ja. Alltså vad händer? Att vi får bonusuppgradering 2 gånger i rad. Va? Den är sjuk. Ja, det där var spännande. 2 uppgraderingar i rad alltså. Det där var spännande. Det där var spännande hörni. Kunde ha blivit smällidår. Ska vi lämna den här nu eller?
Eller? Hallå? Bonus? Jo, bonus! Det får, det kommer en bonus här. Ja! Hallå, vad hände? Det blev... Jo, jag tänkte väl. Får vi uppgradering till super nu, då är det max win. Får vi uppgradering nu till super, då är det max win. Hallå? Where is the ringbåge? Guldcoin såklart. Där är pengar alltså. Nice. Det är inte 500 spänn, snälla. Tack. Tack, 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 tack. 800 spänn alltså. Just det, den inte sticker längre. Collector. Och så igen, guldkorn. Nej. Vi har ju vunnit mycket på det här nu. Det här är ju nice alltså. Taget. Wow, stugan. Tack så mycket för din giftare till Ramulus då. Thank you. 1012 spänn igen. Den här är het. Den här är råhet hörni. Tack så jättemycket stugan. Wow, vad mycket subs det idag. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket hörni. Den är het, ja. Den är riktigt het idag. Dock så är den väl tömd nu, va? Tror jag. Bonus! Nej. Vi höjer den till så kör vi några snurrar och ser om den är vaken. Droppa tre! Det är sjukt om man hade droppat tre stycken där. Tror vi ska avsluta på den här nu va? Så kör vi Sweet Bonanza 1000. Ringer min syster. Jag kan inte prata just nu. Alltså det är så tråkigt på att man måste köpa superbonusen. Det är jättetrist. Är han torr idag, eller? Nej, det där är inte sant. Det är inte sant, Sebbe. Jag fick också 1000 bomb, men den missade. Bonus, please! Nej.
Det är bara 500. Det är bättre än inget. Alltså, har du fått det på vanliga bonuserna då, Herman, eller? Alltså, jag får aldrig bonus på Sweet Bonanza längre. Jag vet inte vad som är fel, alltså. Den här ger aldrig mig bonus längre. Det låter som du droppar 7 skatter för mig. Jag måste kissa, så jag höjer och så kör vi 25. Så, och så kör vi 30. Mer, mer. Precis i mitt i, vad fan? Mitt i Max Win Pattern. Grims, alltså. Mitt i Max Win Pattern. Ja, det får vi. Precis. Varför går det aldrig att få bonus? Ser ni hur omöjligt det är på Sweet Bonanza? Vad som hände med alla mina paket från... Alltså, alla mina paket ska ju levereras, men alltså, vad fan, de kommer ju aldrig. Så blir det omplanering varje dag. Vad håller du PS på med? Jag behöver ha de där paketerna nu. Det har stått i 3 dagar och jag fått mejl och så slutar dagen som att vi har bokat dem. Vi har bokat dem. Men jag vill ha en bonus här, alltså. En bonus. Det var så länge sedan. Thank you.
Ja, så har det bäst, Sebbe. Tack så jättemycket för alla subsen då. Thank you, kingen. Tack så jättemycket, hörru. Hoppas du får en fantastisk kväll, hörru. Thank you for the love and support, hörru. Thank you. Ni är så jävla fina, alltså. Tack så jättemycket för all kärlek och support, hörru. Ska jag bara skriva handskar, hörru? Ska vi rulla ut dem snart? Vi slottar lite till och sen så rullar vi ut handskarna. Så att det är bara att skriva handskar och följ Svea på YouTube. Ja, just det, vi skulle... Och där var det 3 stycken, ja. Tjena. Där var det 2 stycken, ja. Just det, jag måste ladda. Ja, jag vet. Men det är Jammik som brukar lösa dem där, men jag har inte sett han på länge. Den här går inte att få bonus på, ni. Är det bara laddar den max win nu, eller? Nej! Jag borde... Vad hände där, då? Den där... Nej, den... Vi får... Nej, den kommer inte. Får prova att se om vi får bonus här istället. Ja, vi kör lite 20 000 då. Max står det här. Max win. Tyvärr står det där idag. Max win. 10 kronors bonus! Och hur ofta får man det där då? Det där händer inte. Nej. Where's the cats? Smäll the door! Ja, man måste ha 3 för retrigga, ja, självklart. Ja, ja. Här är han. Bilsam. Wabbe. Helt grokig. Ja. Den här är jätte... Ja. Grims. Ska på AV. Ja, men det är lugnt, Bilsam. Man kan ju inte alltid kolla stream, eller? Jo. Ja, vi hoppas så, Traxi. Vi hoppas så. Modmöte. Men jag ska in på Sweet Bonanza, tänkte jag, och köra några till. Jag vill ha... Vi kan ha modmöte på Svenska Maskinmässan imorgon, på Sovalla. Det hade varit kul. Gå och kolla alla nya maskiner och... Det är fan häftigt, alltså. Massa grävmaskiner och... IRL-stream, det hade varit något, va? Gå på Svenska Maskinmässan på Sovalla och köra... IRL-stream.
Nej, alltså vi snackar ju traktorer, grävmaskiner, skogsmaskiner. Det är så svenska. Det är skitstor mässa på Sovalla. Sök på svenska maskinmässan. Här går ett fordonspåse. Få 10 till. Det är klart Willy Klopp. Mabbe, vi har väl rätt långt till Solvalla va? Sweet Bonanza 1000 ska vi ha en. Nu ska vi ha en. Nu ska vi ha en här hörni. 12,50, 20 snurr, 30 snurr. Det här är bara 40 minuter i Solvalla. Såg du nyheten just om Nelly Korda, världsettans mardröm? Nej, jag såg inte. Gjorde jag inte, slämmingas. Yes, du får skriva handskar hörni och följ Svea på YouTube där. Ja, fan vad sjukt, slämmingas. Ja. Inte ofta det händer, men precis, 18 slag, ja. Absolut. Du skojar, 3 igen alltså. Hur får man bonus på det här? Kan någon förklara för mig? Precis, precis. Ja, men Bilsam, det är ju du det. Tjena Melle! Melle Kingen glider in. Det här är liksom 110 spänn hit. Kolla! Det är bra, Melle. Hur är du själv, kingen? How you doing? Tack så jättemycket för alla subs idag. Det är ju sjukt alltså. En max win nu då, så är vi hemma. Hundra spänn hit igen. Härligt att höra, Melle. Kul att höra. Smell the door! Ja, du är klopp. Smell the door. Hur många snurr ska vi ge den här? Vi kommer inte få bonusen då. Nu är det helg. Klockas det. Ah, vi försöker. Så är det 100 spänn hit igen. Smällde firmakort imorgon. Det hade varit kul att dra alltså.
Gå inte på bonusbon här alltså. Kolla. Ja! Vad sa du frag? Vad sa du fragtag? Smäll det dörr! Du skämtar med mig eller? Nice. Inte 500 spänn bara. Allt över 500 spänn. Vart jävla gånger? Vart jävla gånger? Jobba! Nice. Cool. Det där är helt sjukt! Annars än 500 spänn alltså. Vad annars? Vad annars? Jag vet inte vad man ska säga hörni. Det där är smell the grims alltså. Wow, Slunky! 8 månader, tack så mycket hörni. Wow, vad med subs det idag. Vad händer hörni? Tack så jättemycket, wow alltså. Jädrar vad generösa ni är hörni. Tack så jättemycket för alla subs. Wow. Nu bara skriva handskar nu och följ Svea på YouTube där. Ska vi rulla ut det om, ja men 5-10 minuter ungefär. Tack, vi kör lite Sugar 1000 så avslutar vi på det. Nu bara skriva handskar nu så rullar vi dem snart. Ska, ja, vi avslutar med Sugar Rush 1000. Tack så jättemycket för alla subs idag, ni. Wow! Ah, Slunky, vi har vunnit en del av dem, men... det har gått bra, helt okej då. Det är ingen superultra vinst, men vi ligger plus i alla fall. Jobbar vi in en till eller? Ja! Vi jobbar in en till! Det där är ju sjukt! Nej men alltså inga jävla dead spins här nu. Så och så. Vart jävla gånger? Hello? Hello! Är det fyra klubben man ska ha? Oh, nice street trigger! Fantastiskt! Nice! Nu va? Det ligger en uppe det. Det är bara skriva handskar.
9 snurr kvar. Och en dröm har jag. Jag har 9. Jag har 9 och en dröm. Nice. Snurr. Wow. Nu börjar jag bli nervös. Nu börjar jag bli nervös. Nu börjar jag bli nervös. 7 snurr och dröm. Jobba med. Nej. Jobba. Nice. Okej. Alltså blir det 1 och 5 är det 7. Den vill ju retrigger igen. Kolla nu. Jävlar, kommer den smällvård? Alltså, det kommer en 50 bomb! Jävlar! Så jättemycket för 5 gifter där mitt i bonusen. Jag stackar efter 50 extra kommer alltså 700 spänn. Retrigger! Ah, 2000 hörni, det är taget. Det där är taget. Det där är taget hörni. Tack så mycket greben, vad händer? Tack så mycket för dina giftade subs. Alltså jag vet inte ens vad det är som händer då. Jag spår ur alltså. Jag spår ur idag. Jag vet inte vad som händer alltså. Tack så jättemycket för alla subs hörni. Wow! Vad fina ni är. Tack så jättemycket. Oh my god, du är så nära igen! Va? Tack så jättemycket för alla 5 giftade greven. Har vi en bonus till här eller? Alltså vi höjer och kör 20 tror jag. Tjugo på femton. Reversed. Vad dörrar, dörrar! Alltså har ni det där, alltså den här är ju råhet eller? Oh my god, vad heter den här? Nej, det tror inte jag heller flinga. Man ska aldrig säga aldrig. Men vi kör 20 rush då, några snurr. 50 snurr på 20 typ. Ja, vi ska bara spela 20 rush 1000 till. Sen ska vi lotta ut handskarna.
Vi har fått ganska schysst klonk idag. Jävlar, vad heter den här? Den här är het, vi kör 20 på... Ja. Känner det inte så... Alltså jag... Fel... Vi har ju dåliga dam med. Bonus! Nej! Nej, vad där då? Tänk att få bonus på 20 på 20. Det var så nära. Vad händer? 339 spänn! Wow. Alltså tänk den där med en 1000 bombare. Då är man klar. Då är man klar. Alltså det kommer ju komma bonusar va? Den här är ju råhet! Vad tror ni, chatt? Jacka backes, grattis! Grattis, grattis! Kolla nu, droppar 2. Alltså 180 spänn i basic. Nej, vi ger 20 till. Det kommer en bonus här. Den här är stekhet. This one is stekishetis. Eller vad det heter. Stekishetis. Ska vi ge oss efter de här på så kör vi lite sugar va? Vi får en bonus till här, den här. Man ska aldrig se aldrig. Två snurr och dröm. Nu då. Jobba! Jobba! Nej. Så nära.
Tjenare Didan, vi har vunnit en hel del idag. Det har vi. Det ska man inte sticka under stolen med. Vi måste skriva handskar hörni. Vi ska rolla dem snart. Ska bara köra lite på Sugar Rush sen när vi har vi slottat klart. Men den här är ju råhet alltså, kolla. Nej, nu har vi spelat klart på den här. Ja, men det är alltid övertid när vi jobbar. Kör vi Sugar Rush 1000. Pop! Så bara skriva handskar hörni, följ Svea på YouTube så rullar vi dem snart. Ska bara köra några snurr här. Se om den här är het också. 30 på 10. Let's go. Vi stannar på 14 000 idag tycker jag. Det låter väl vettigt. Kolla här då. Smäll det door. Vad större är på Wilson? Varför blir den så då? Måste jag köpa en ny kamera eller? Eller jag har ju fan en ny kamera, men jag vet inte om jag kopplar in den. Eller hur? Wilson är autoframe alltså. Jo men alltså jag har ju en sån där Sony, du vet sån riktig kamera liksom. Och då måste man ha capture card och grejer. Men vadå, är det katastrof med kameran eller? Är den så dålig? Nej. Aha! Den är lite grims, okej. Okay. Ja, okej, jag fattar, den är lite grims alltså. Ja, det har du fan, Bilsam, det kan jag lova dig. Kamera, ska jag börja pilla med den nu eller? Nu då? Är du nöjd eller? Ja, det är ju det. Bra jobbat, Pilsan. 100%. Nej, men vadå för liten? Alltså, nej. Alltså, ibland börjar jag undra alltså. Ser inte det. Det är väl bra. Det är väl lika bra det då. Tack så jättemycket igen greven för dina 5 giftade subs. Much appreciated hörru. Tack så jättemycket. Mute på kameran. Men så ni är så mycket grings. Klubbor! Nej, hör någon värre. Nej, men bra. Var lite mer toxic hörni. Älskar när ni är toxic. Ni är så roliga hörni, det är så fantastiskt. Paja mycket.
gjorde det nu. Paja mycket nu. Ja! Men alltså... Alltså inte 500 spänn nu. Allt utom 500 spänn. Det här är jättedåligt. Yes! Tack och bock! Nej, ni satt den! Vart ingen 500 spänn där inte! Jag drog igen! Kunde ha varit, det var riktigt nära. Ja, 958 pix är ju inte att tacka nej till. Stannar vi på 15k idag då? Va? Här! Det är perfekt ju, Åge! Gröna. Jag avslutar med 20 på 20 nu. Vi avslutar igång 20 på 20. Smällidor, säger vi. Smällidor! Höjningen, det är inte sant! Wow! Wow, det är inte sant! Det här är väl svinbra början också, eller? Nej, vad synd att de där röda inte connecta. Nej, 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 nej.
Nu får du fan jobba här alltså. Nej. Retrigger. Nej! Hjärtan. Är retrigger nu? Och det blir smällador. Är retrigger nu och vi har smällador. Klubbor. Goddammit. Alltså vad är det där för höjning jag drar nu? Den där höjningen är riktigt smexig. Det är 500 spänn hits. Retrigger! Det är så nära! Det är så nära, retrigger! Och där kom den. Där kom han! Jättebra! Nice! Ja, vi har plus en 5000 i alla fall. Ja, vi har en snabb bonus till. Vi kör slut de här. Sen bättre. Nej, vi rollar nu. Vi fick bonus. Jag trodde inte vi skulle få det. Men vi rollar direkt efter de här snurren nu. Så avslutar vi. Oh, kom igen, in med en bonus till här nu. In med en bonus till. In med en bonus till här nu. Nej. Skriva handskar hörni. Yes hörni, där var vi klara för idag. Bli lite cash out då, perfekt. Skriv handskar, följ Svea på YouTube. Det är det ni behöver göra. Och sen så är vi klara för idag. Wow, vilken stream hörni. Tack så jättemycket för all kärlek och support. Alla giftade subs, alltså wow, vilken stream idag. Tack så jättemycket hörni. Helt fantastiska hörni. Wow, vilken stream alltså. Helt fantastiska, tack så jättemycket hörni. Det är superkul alltså. Idag hade vi kul på slott, idag gick det bra. Vi har alltid kul på slott, men idag gick det bra. Ni spelar ansvarsfullt, inget sätt att göra pengar på. Fina klonks idag. Så att, ja. Riktigt skön stream tycker jag. Så att, fantastiskt. Så det är bara att skriva handskar hörni. Och följs via på YouTube där. Det är det ni behöver göra. Så ska vi rulla handskar då. Tänker jag. Ska vi skriva handskar hörni? Så ska vi rulla ut dem.
Nej, då var det bra slots här, alltså. Då var det klonks. Klonky donky do. Drog vi idag. Så skriv handskar, hörni. Och sen så är vi klara för idag. Tack så jättemycket igen, hörni, för alla follows, alla giftade subs, resubs, för att ni har varit här, hörni. Så kör vi imorgon igen, är tanken. Jag tänker att vi snurrar igång där vi är i samma tid eller något imorgon. Eftermiddag där folk har kommit hem från jobb och det, så kör vi lite klonkeri då igen, tänker jag. Det blir väl fantastiskt.